Mitt namn är Emil Falk. Jag är 19 år gammal och jag är en egenföretagare från Gnosjö. För mig handlar Gnosjöandan om samarbete. Att ja, folk som gör saker är positivt om man vill leva enligt Gnosjöandan. Företagsamhet, samarbete och drivna människor. En framåtanda, Gnosjöanda helt enkelt. Jag växte upp i en småföretagarfamilj. Och när jag var liten så fick jag springa runt bland stora maskiner och innovationer. Och det var värdefullt att se svensk industri på så nära håll. Min egna företagsresa började när jag var 16. Och jag började putsa fönster och företaget växte. Och jag kommer fortfarande ihåg när länets största fönsterputsbolag ringde och frågade om jag ville bli anställd. För jag stal för många kunder från dem. Men det var under denna period som min oro började växa fram. Jag oroade mig egentligen för allt och min framtid. Och det jag gjorde var inte meningsfullt. Jag kom igen till insikten att jag slutade se pengar som ett mål. Och faktiskt mer som ett verktyg för att kunna göra gott i världen. Och det var då jag också hittade den här idén om att vi faktiskt skulle försöka ta och återvinna alla fönster i hela världen. Så hösten 2021 kom jag ut till den här återvinningscentralen och då visade de mig den här fraktionen som det kallas. Och så sa de att 50% av det vi gräver ner i Sverige, alltså gräver ner i marken, är fönster och dörrar med glas i. Problemet är ju att man kan inte krossa ut glaset från fönsterkarmen och det gör ju att man tvingas lägga alla fönster på deponin, vilket det är hemskt. Så allt började där ute och det var också där som visionen formades. Visionen om att vi skulle bygga maskinerna som återvinner världens fönster. Så nu är vi faktiskt i fabriken där vi skapar all magi. Och det här är lite hemligt, men här har vi vår kärna som vi kallar detta. Så vad som händer är att den här kommer vara inkapslad i en liten större maskin. Och sen kommer fönstren in. Och krossas ut och så faller glaset ner i container. Och det här gör sen att vi faktiskt kan skicka glaset där det görs om till nytt planglas. Helt cirkulärt. När jag fick besked om detta stipendium så berättade min pappa att hans första aktieköp var i ett bolag som Anders Wall drev. Jag är tacksam, glad och stolt att du nu väljer att tro på de bolagen jag ska skapa och driva.